Vad sa du? Jag och mamma. Du och mamma? Ja. Man är han målvakt som vanligt eller? Ja. Du var ju arg här Malte för att Malte inte lyssnar på dig när du försöker lära honom att målvakt. Nej, men precis. Mina tankar idag är ju att det är förväntansfull, nervös. Jag tror jag pissar väldigt många gånger idag, men som jag var inne på, jag ska passa på att njuta. Och, det är otroligt många som har hört av sig till mig idag och gratulera, och man känner sig ju... Ja, att det är så många som bryr sig och liksom uppskattar det man har gjort, så att det känns fantastiskt. Ja, nej, det är tuffa matcher där nere. Det är nästan den tuffaste matchen idag. Då. Igår gjorde jag en jättetuff match med pappa. Ja, just det. Ja. Du har ju märke på handen än, va? Ja. Har du? Får se. Jag tror min att... Andra handen, tror jag det. Jag skulle ha en tavla. Åh, oh, snygg. Vad är det för något? Kobra. Ja. Det var bra. Okej, är det matchen nu då? Vilka var i lag? Jag och pappa. Du och jag? Nej, jag och mamma är i lag. Ja, vi skickar den här hitåt. Pappa, du kommer få svårt igen. Här har du den. Vi har en målvakt. Ja, Rickard är målvakt. Okej, okay, klar för att gå. Åh! Oh. Svär inte nu, Malin. Vart är jobben, Malte? Va? Nej, men jag har ju blivit otroligt rörd över att så många har hört av sig till mig idag. Det har varit gamla lagkamrater och det har varit supportrar och kompisar och allt möjligt som hört av sig. Och det uppskattas av mig också att man får fina meddelanden. Hörru, vad säger du? Ja, Manne. Nej, men det som rörde sig i skallen här från att man lämnade hemmet, det var väl egentligen inte allt för mycket. Då började jag försöka fokusera på matchen. Samtidigt så är det på något sätt en match som går innan matchen. Och det var ju de grejerna, men tyckte jag hade betat av det mesta nästan. Att i form av nervositet på de planen, nu var det försöka tända om till matchen. Samtidigt som att det var ganska svårt. Ja, men det är klart det var annorlunda. Det var ju en speciell dag verkligen. Det var det ju. Ja, det var annorlunda. Innan matchen här gick runt liksom, och man har ju ett pulsband på sig. Även fast jag tog det lugnt hade jag typ 90 puls. Det ska inte en elitidrottsman ha. Jag brukar ju vara kvar i omklädningsrummet ganska länge, men nu hade jag fått till mig att jag skulle ut och kika på jumbotronen och ta till mig det som var där, och det gjorde jag verkligen, och det var stort, helt klart. Det var mycket fint man har varit med om, så att det var något annat den där gången. Jag trodde ju att jag skulle storböla likt jag brukar göra när det är ceremonier för någon annan, men den här gången så... Det var mycket som bubblade så där, men samtidigt på ett skönt sätt. Det var inte så att jag blev emotionell att jag lipade, utan det var jag försökte ta in allting, och framförallt hälsningen från Nicke där och då. Det var
det blev bra. Det kan vi tacka Niklas Eriksson för. Det är också Niklas som från och med ikväll får lämna över kungakronan till sin arvtagare. För 15 år sedan när jag tittade på dig i LRF-hallen och sen värvade dig till Leksand, då hade inte jag en tanke på att du skulle komma till Leksand och ta mitt rekord. Men vilken fantastisk karriär du har haft, och vad roligt det är att få följa din karriär. Du är en fantastisk idrottsman på många olika sätt. Omtänksam, bra lagkamrat, spelar alltid för lagets bästa. Och när du står här idag och blir den mest i Leksand, så är jag den första att gratulera. Och det har faktiskt varit jätteroligt att följa din resa, och att jag fick vara den som på något sätt var med och påverkade den från start. Och jag vet att din pappa, som också heter Niklas, sa så här att: tror du verkligen att Jon kommer ta en plats i Leksand? Ja, det tror jag, sa jag. Det gjorde du. Stort grattis. Leksands IFs ordförande Mats Ekelund, Leksands IFs klubbdirektör Andreas Hedbom från Leksands IFs supportklubb. Ja, men det var såklart speciellt det också. Det var det. Men alltså, hela ceremonin var ju på något sätt lagom. Det var ju inte för mycket, det var inte för lite, utan det var bra. Sen när man fick, ja, man ger alla en kram där fram, då var det på något sätt också ett tack till alla som har varit med. Ja, men den var ju verkligen fantastisk, det var den. Det var, som jag sa, det gick inte att liksom, den var så bra den bara kunde bli med vinst. Det var lagom nivå på allting. Det var, kände verkligen att jag kunde ta in allting som hade gjorts för mig på något sätt. Så att det var en dag och kväll att minnas, helt klart. Nu vill jag börja vinna med Leksand också. Jag tycker vi har möjligheter för att göra det. Kan vi liksom skruva på de här sista delarna, så kan vi bli riktigt bra framöver. Och, ja, jag vill vinna nu.